kommer Gävles egna Fredrik Nilsson! Känner ni er lite bortglömda? Jag ska prata bara till er. Det här borde jag möjligt där. Nej, det ska jag inte. Jättekul att vara här i Gävle och köra. Gävle för en skull. Jag bor ju i Bomus. Man börjar tröttna på pizzerian där ute vid centrum. Ni kanske minns att det var en yxkille där för något år sedan sådär och högg. Har inte läst om det i tidningen? Det var när jag körde stand-up. Överhuvudtaget är det här med stand-up en slags revansch för mig. Jag blev ju väldigt mobbad. Ja, fram till nyligen. Men rätt. Så då kanske man försöker olika saker för att... Ja, för att liksom ställa sig in. Man kanske jag sjunger på bilagan karaoke. Funkar inte, folk bara skrattar åt mig. Jag kanske provar någon konstig frisyr för att jag är märkvärdig, när folk bara skrattar. Men nu har jag hittat hem liksom från en stand-up, då skrattar ingen. Bomhus, jag som sagt var, jag har en liten hemlighet, för jag är liksom inte född i Bomhus, utan jag är född i ett riktigt inavelshål. Där det är helt okej att inte bara ligga med, utan också gifta sig med sin kusin. Tierp! Jag är från Tierp! Är det någon mer från Tierp? Alla från Tierp räcker upp 6 fingrar. Nej. Apropå Tierp kommer jag tänka på grisar. Lite så här att här har liksom grisarna, apropå svininfluensan, de har liksom rullat i sin egen omföring i hundratals år. Det är först nu de får en sjukdom att räkna med. Svininfluensan, på mitt jobb har vi satt upp skyltar, skriver ut några taskiga pdf-grejer från landstingen. Satt på toaletten där så att man ska nysa i armväcket, försöka låta bli att kindpussa som man kan under en kort period. Man ska inte dricka vatten till toaletten. Fast det ska man ändå inte göra. För det är så kallt så det gillar i tänderna. Lite sådär. Ja, jag är förvirrad av mig. Så jag undrar, är detta åkrogen? Ja, om det är åkrogen så applåderar då. Det tror man inte gör när man inte får pudeln, då får man hitta på sådana där frågor så att man får. Åkrogen var bra, då vet jag. Jag har fått fel ofta. Häromdagen skulle jag köpa en ny mobiltelefon, gick in på apoteket. Sen skulle jag köpa sån här AC3 Comfort mot hemorrojder. Och då vill man ju inte, då vill man ju gå in på apoteket, men då gick jag in på den här Tele2-affären med de coola, snygga människorna som säljer såna. Så jag går fel ofta. En gång på jobbet, mitt förra jobb, då brukar jag jätteofta prata skit om min chef. Rektorn på Sörbyskolan, Pontus Andersson. Och då vill man ju... Då gick jag jätteofta till kanslisten Annika heter hon. Och så pratade jag skit, fan vad rektorn är hjärndö. Dum rektor och sådär. Och här hade jag gått fel, så jag hade gått in till rektorn. Och sagt det där. Så jag jobbar ju någon annanstans nu. Men det var en period där, så jag blev arbetslös förstås. Han avskedade mig direkt på grått papper. Och då gick jag fel. Det stora felet. Jag behövde ett nytt jobb. Och gick in på Arbetsförmedlingen. Det är konstigt. Lyckas inte skruva upp den här, så jag vet inte hur jag ska... Hela tiden när jag pratar med er så tänker jag, hur ska jag... Jag kan inte hålla micken i handen hela tiden. Jo då. Nej, det är det. Hon sa, jo, nu är min fru. Ja. Riktigt jävla startskott, ska jag hoppa. Hon är... jag är ju lärare nu på gymnasieskola, Torén Business School. Ett gäng snobba som går runt och lär ut historia i kostym, av någon anledning. Jag blir där på den här Torets... Nu, Torens.
Som om inte jag fick nog av liksom lärarsnack på dagarna sen min fru dramapedagog. Så när man kommer hem och ett sms på vägen, köp mjölk och socker, ja, svarar man. Och ha oöma kläder på dig och vara barfota. Utvecklingssamtal har vi hemma också. Lite sådär, hur tycker du själv att det har gått idag, Fredrik? Det här med diskmaskin. Ja, men jag ska ju ta den sen. Ja, kommer synas på betygen till sommar. Vi har varit gift bara ett år. Jävligt gifta. Innan man gifte så fick man ju ligga lite grann. Det kom ju ingen, inte som en överraskning till någon av er som ser mig här nu. Det kan man tänka sig. Att han har nog varit gångbar. Om inte annat kan man ju ha den här symbolen, så får man lite extra. För det är alltid någon som känner någon som har, och så blir man lite sådär. Förut när man hade mustaschkampen, då hade jag mustasch. Det var lite motsatt, kan jag säga. Det är inte mycket att hångla med mustasch. Mustaschkampen har slutat nu. Men det är bra att ni stödjer även prostatacancern. Det var inte det jag skulle prata om, utan var... Kör den här säkra kortet som jag börjar med. Utvecklingssamtal hemma, var det där kanske? Ja, ja, känner jag igen. Och det hade jag ju sagt. Så kommer man efter det. Ja, nej, jag vet inte. Vad jobbar du med? Vad är du för något? Ingenting. Men vad är det? Instruktör. Ja, det kom ju inte direkt någon sån där som man... Ja, alla min instruktörsskämt. Det finns ju olika jobb. Det finns jobb för män också, riktiga jobb, där det krävs ett starkt psyke och fysik. Det är till exempel minröjare, stridspiloter, attackdykare, poliser, brandmän, högstadielärare. Jag var ju där förr, det kan jag säga att det är ett helvete. Jag var på ställen där folk är galna och klättrar på väggarna. Vi har ju ADHD, DAMP, Tourette's. Och det är alltså bara personalen. Ungarna är ingen fel på. Jag är historielärare som sagt var. Det vill säga att du gäspar redan. Är någon som kan kungalängden? Det är lite, man vill inte ha flumskoligt. Man vill liksom sparka in kungalängden med sina Birkenstock och noppiga flisröja. Det är det som är grejen med den här skolan. Eller Hallandsfloden, men det är inte mitt ämne. Kungalängden, har ni sett Arn-filmen? Någon som vet ni vem som var första kungen när riket bildades? Det var Gustav Skarsgård. Och det är lite sådär, för han tyckte jobbet var för att hans pappa var kung. Sen är det mest mesar, Erik Lesbo och Halte, som har väldigt mycket gemensamt med Selma Lagerlöf, som också var lesbisk och halt. Och sen har vi Gustav den tredje, han var väl inte så här jättematcho. Och sen har vi vår kung, han har blivit lite så här medeltyphård igen, för häromdagen kunde han inte låta bli att antyda att vargarna borde utrotas. Det var bara jaktgrej. Det är lite så här, kill the wolves. Ganska hård ändå. För att ha Down-syndrom. Så står inte på lappen, det var alltså en kul. Förlåt. Ett sista skämt, ett pedagogskämt. Jag är ju lärare, man ska skämta om liksom något man är. Är man kurd så skämtar man om det. Jag är ju inte det, så jag får driva med min fru. Men så då har jag utbildningsministern. Ska jag skämta om nu, är ni beredd? Ja. Jan Björklund. Ja, det var skämtet. Tack för mig. Det är riktigt bra.